I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Och Gud sa, och allting blev till. Så kan vi läsa i Första Moseboks första kapitel. Genom sitt ord skapar Gud allt. Och i Johannes evangeliets första kapitel så beskriver evangelisten samma sak. Jag läser. I begynnelsen fanns ordet, och ordet fanns hos Gud, och ordet var Gud. Det fanns i begynnelsen hos Gud. Allt blev till genom det. Och utan det blev ingenting till av allt som finns till. Och sen fortsätter Johannes. Och ordet blev människa och bodde bland oss. Och vi såg hans härlighet. Ordet blev människa i ett stall i Betlehem. Jesus Kristus, Guds son, vår Herre, är det levande ordet. Genom honom och genom tron på och överlåtelsen till honom så blir människan, genom det levande ordet, en ny skapelse. En skapelse fylld av gudomligt liv. Genom Jesus Kristus finner vi vägen, sanningen och livet. Så, vem är Jesus? Han är Guds son, det levande ordet som var i begynnelsen, nu är och som en dag ska komma åter i härlighet. Genom honom ska en ny himmel och en ny jord där rättfärdighet bor skapas. Lovat vare Herrens namn. Amen. Us.